Ja, jag jobbar ju väldigt mycket med att dokumentera offentlig konst och skriva texter, göra lite research för allmänheten. Jag jobbar både inomhus och utomhus. Det är mycket när man ska gå omkring och leta efter konstverk utomhus. Ja, det varierar. Jag brukar ibland jobba från 9 till typ 3:30 ungefär. Vi brukar jobba i en grupp om 3 personer. Någon som är väldigt intresserad av konst borde jobba som feriearbetare på kommunen. I alla fall här på min avdelning.